Den största fördelen är ju alltså det är att vi blir mer engagerade. Och att ju tidigare vi kommer in i projektet så kommer vi att ta med de här hälsa, miljö och säkerhet. För du bakar in dem så du får ett större engagemang och du får ett bättre säkerhetstänkande. Det ser jag som den största fördelen. Medarbetarinvolveringen är ju det sättet som vi arbetar i projektet eller i hela byggprocessen i Veidekke. Där HMS är en del av den här processen. Medarbetarinvolveringen skapar ju en väl planerad arbetsplats. Och ur ett HMS-perspektiv så är det tydligt och klart att en välplanerad och arbetsplats där det är ordning och reda är det också mycket färre olycksfall på. Vi har projekt som vi helt tydligt och klart kan se att sjukfrånvaron den sjunker och att det inte har funnits några arbetsplatsolyckor. HMS och ME det går alltså hand i hand. För att om du har för att få en säkerställd HMS på en arbetsplats så måste du också ha engagerade och alltså medvetna medarbetare. Du måste hela tiden liksom, det ena hänger ihop med det andra.